allesammans och välkomna till en del på min kanal. Vi är här igen. Idag ska jag testa 5 olika USA-lego. Del 2. Och då har jag med mig Beatles. Börja med den första. John Lennon. Han kan bara stå där. Där är vi nästa. Paul McCartney. George Harrison. Och sista. Ringo Starr. Här är den här Yellow Submarine. Yellow Submarine här. Och här kan man ta upp den här. Så ser man i båten. Och här är det där man kör. Rötterna här, där man ska sitta. Och här är en massa olika saker. Om ni tittare, om ni har sett filmen, så tryck på tummen upp om ni tycker om filmen. Kommentera gärna om ni har sett den. Jag tycker den är väldigt rolig i alla fall. Den är väldigt dyr. Kostar 10 000 typ. Jag skojar mig. Jag vet inte hur mycket den kostade. Det var knappt jag som köpte den. Det var pappa som köpte den åt mig. Den är jättecool. Den här. Varför står jag som vid där? För att det är jag som ser. Det var faktiskt allt för den här videon. Hej då!